Och så är det dags för ett nytt pep-talk. Och dagens program har underrubriken Slit, svett, tårar och triumfer. Och handlar om vad det innebär att satsa på att försöka bli elitidrottare. Det är 2-3 på sista träningen. Det är inte bra, så det skulle behöva något extra, vet du. Om du sköter ditt, va, så gör den här salvan resten. Vad säger du? Den är ju minst 2 sekunder på 100 meter. Det är precis vad jag behöver. Den är framtagen av forskare i USA, va. Huden blir som ett ålskinn, va. Det låter ju bra. Otroligt. Ja, det är bra. Men du, det är 5 minuter kvar till start nu, så du får man snabbare på. Okej, jag är med dig då. Jag känner mig topptrymmare. Men det är kanonbra när så. Hur säger jag? 52-3. Hej, nu var det dags för ett nytt pep-talk igen. Vi kommer att ha 4 gäster lite senare i studion, så därför har jag ordnat mig lite smått och gott här. Visst är det smarrigt du, tycker ni inte det? Hej Palle. Hej, hej. Hej Matte. Jag kom in en hel säck med brev från posten. Nej, vad spännande. Får jag se? Titta här. Mm. Hej Mats, vi är 4 tjejer på 14 vårar. Vi vill se filmen om dig. Många kramar från tjejerna i Trollhättan. Oj, hjälp. Nu är du stolt för en massa tjejer som skriver till det. Här då. Hej Mats, det är upprörande att du inte får visa din film. Jag gillar dig. Kramar Rut. Åh, kram Rut. Det finns så med här, snöttigt, hörru. Hej Mats, vi kräver att få se film om dig. Sollentuna Volley 69 tjejer. Men Mats, är det inga brev till mig? Är det bara till dig? Och de skriver här lite PS hälsa. Palle, men det här är så. Bästa Matte, säg till Paulina att hon måste... Stopp. Nu. Det är något skumt med det här, eller hur Mats? För det första är det exakt samma brevpapper. Och tittar man på de här breven så är det exakt samma handstil också. Hur förklarar du det här då? Det är så när man är populär, vet du. Då har bildat en fanclub eller något. Om vi ser film om mig här nu. Ja, men okej. Då tycker jag vi kör filmen om dig. Vi börjar det här programmet med det. Den är inte riktigt färdig än alltså. Ja, men Mats. Första programmet, då tjatade du hela tiden om att vi skulle visa filmen om dig. Då var den ju minst klar. Jo, men så här var att vi kanske kan ta den lite senare. Vi behöver inte börja med den. Men du, tänk nu på alla de här tjejerna som skriver de här breven till dig. De vill ju jättegärna se filmen om dig nu. Då tycker jag vi kör den. Eller hur? Jag har rätt i.